Då var det dags att undra och nu sitter vi bredvid varandra. Ja, det gör vi. I varsin säng. Kan jag smälla det på armen när du går för fort fram? Sitter i dubbelsäng, bara som ni vet. Jättemysigt. Ja. Så det är glad och spelsam kan man bli när man lyssnar på Alexa. Ja, när de talar om att det var faktiskt så. Valfusk. Valfusk var det. Ja. Han frågade hur glad Biden blev. Han var ju också med att spela lite. Ja, han var bra på trumsolo där. Han tyckte gott att blivit förhörd. Har man inte hört något om det? Nej, det var en sån där specialutredare som var tillsatt av Trump. Men det har ju varit väldigt tyst om det i media. Så fort det händer något med Trump, varenda liten grej han ska förhöras om. Men det är för att han är så skyldig och så har han orange hår. Ja, just det, tänkte inte på det. Nej. Ja. Han passar väl på att stämma lite här också när han ändå håller på. Ja. När Christopher Steele som har hittat på stildossén Russia. Ja du, vilken jävla röra det är. Usch. Elon Musk säger där också, discover on this will be spicy. Discover on this. Ja, det kanske blir kryddat. Det blir nog kryddat. Ja du, han spelar tennis lite där. Ja, han har ut den där. Så letar de reda på kuposter som stämde med den. Ja, han är redo att klappa till bollen. Ja. Han är redo för annat också, för det där emblemet han har på sin perm när han pratar. Presidentsilet. Ja. It's like there's a hung with a chain around their neck. There was a picture. I think it had every bit of information ever. You could read their biography, know everything about the person. They couldn't get into the convention without it. But to go to vote, we don't want vote. Ja, han skriver och pratar lite. Ja, EU varnar Musk. Falska uppgifter sprids på X. Ja, säger de. Ja, fy. Ja, och visst, absolut. Jag menar, klart visst finns det falska uppgifter. Allt är inte sant som står där. Men till skillnad från vad undrar man ju då? Ja, det finns ingen annanstans. Nej, det är bara på X. Ja, annars skulle någon ha sagt något. Det är jag helt säker om. Moments ago, CNN's teams on the ground near the Israel-Gaza border, they had to take cover, jump in a ditch because of what was happening overhead. I'm going to show you these moments. Listen to this. Get down. Closer. Down. Get down. Close. You're fine. You're okay. You're all right. Okay. That's the Iron Dome. Okay, that's the Iron Dome. Yeah. You're fine. Disclose TV har lagt på X. Just in. EU-kommissionen varnar Elon Musk i ett brev att hans plattform X sprider illegalt innehåll och desinformation. Ja, och då undrar Musk, vad är det då ni pratar om? Ja, för det här föregående inslaget vi hade. Det känns ju inte riktigt. Ja, inte riktigt. Och nästa känns ännu mindre riktigt. بدك بلاي باك انت؟ لا مش بلاي باك. طلع بس في صورة تلفون Vilken himla tur att det inte är våra media som gör så här. Ja. Utan att det bara är Elon Musks ex som gör så här. Ja, att det bara är där sånt där lure finns. Ja, alltså det här är ju så äckligt för man går ju på att man blir ju känslomässigt engagerad. Och det spelar ingen roll om det är dem eller Gretchen på bilden. Ja, det är synd om henne där också. Ja. Nej, de håller på och kör med oss hela tiden och vi har fan inte en aning om vad som är vad. Nej. Så ta någon ställning och hänga på någon flagga någonstans, det tror jag är det dummaste man kan göra. Ja, du vet när jag ser sånt där, som på den här bilden, då blir jag bara, misstänksam och väldigt anti. Ja, det är fort gjort att bli. En vet ju inte något. Nej.
It's been a few days now. I still haven't weighed in on Israel-Palestine. I honestly don't know who to post. Usually it's easy. BLM, bang. Ukraine, bang. COVID, bang. Hey, did you do your Israel-Palestine post yet? I've never missed a stand. So who'd you go with? I look at my phone, I see a lot of Republicans supporting Israel. So I go, maybe stay away from that. Then I see a lot of the people we've been calling Nazis supporting Palestine. But then get this, the people that we've been calling them Nazis with are happy Israel's getting attacked. Riddle me that. But there really is no easy answer here. Did you do your Israel-Palestine post yet? No. What does your manager think of that? I'm retired. Jag tycker han är skoj. Ja, han är lite skoj. Ja, det är inte lätt det där. Nej, fy fan. Den där filmen lägger vi på Telegram. Ja. Lite längre. Ja. Har du full koll? Absolut inte. Tror det finns någon som har full koll? Karl Norberg kanske? Ja, kanske. Ja, alltså den här filmen du visar mig. Ja, vi lägger in hela den. Ja, nu är det lite undervisningsfilm här. Ja, det är skolklass 1A. Ja. Palestine went from this to this, and it didn't happen overnight. Up until the early 1900s, Palestine was part of the Ottoman Empire, a religiously diverse land where Muslims, Christians, and Jews lived alongside each other. Then, things begin to change, with the start of the Zionist movement in Europe calling for the establishment of an independent Jewish state, ideally in Palestine. The first wave of European Jews start to immigrate. By the end of World War I, the Ottoman Empire collapses and Palestine is under British rule. It's 1917. Britain declares its support for a Jewish homeland in Palestine. The number of Jewish settlers grow, fueling tensions between the Arabs and the Jews. The violence between the two sides caused Britain to bow out and let the UN take over. The UN approves of a plan to split Palestine into two states: Jewish Israel, Arab Palestine. The city of Jerusalem, which is sacred to Muslims, Christians, and Jews, is now a UN-controlled international zone. Jews accept the UN partition plan and declare independence as the State of Israel. But neighboring Arab countries object to the land takeover. This marks the beginning of the First Arab-Israeli War. Israel is victorious and makes a grab for the land intended for the Palestinian state under the UN. The land gets divided into three parts. Jordan occupies the West Bank and East Jerusalem, Egypt occupies Gaza, and the State of Israel takes 78% of historic Palestine, including West Jerusalem. 700,000 Palestinians become refugees as a result, and the day is remembered as Al-Nakba, the catastrophe. It's 1967. The Six-Day War breaks out between Israel and neighboring Arab countries, and by the end of it, the map looks something like this. Palestine is now fully occupied by Israel. Despite the absence of a formal peace treaty, things start simmering down. Then Israelis start settling into Gaza and the West Bank, resulting in an Israeli-Palestinian struggle that gives rise to the PLO, the Palestinian Liberation Organization. Their main goal? To liberate Palestine from Israel by any means necessary. Fighting goes on for years. The PLO eventually accepts dividing the land between Palestine and Israel, but the conflict doesn't end there. More settlers make their way into Israeli-occupied Palestinian territories. The international community considers this illegal. The frustration of the Palestinians leads to an intifada. As a result, Hamas is born, a political movement determined to fight against Israeli occupation of the West Bank and the Gaza Strip. The United States, Israel, and the PLO signed the Oslo Agreement to split the West Bank into three sections. Area A, under full Palestinian control. Area B, under joint Palestinian-Israeli control. And Area C, under full Israeli control. But the solution creates a problem. Area C contains the majority of West Bank's agricultural land, water, and minerals. Palestinians have limited access to these. Further peace talks prove unsuccessful. Palestinians lose hope, resulting in the second intifada, and Israel begins building walls and setting checkpoints to control Palestinian movement. It's 2005. Israel withdraws from Gaza, but continues settlements in the West Bank. Hamas gains power in Gaza and splits from the Palestinian Authority, seeing it as being too secular. The West Bank and Gaza are now under separate leadership. Israel imposes a blockade restricting any form of movement by land, air, or sea. It's 2017, and this is the current situation of Palestine. There are solutions on the table, but will we see them implemented in our lifetime? Det var lite Lite, ja, absolut. Inte för att det fastnar. Jag lyssnar på gånger, men det behöver man lyssna fler gånger om man ska förstå det där. Ja. Och det här förstår jag inte heller. Nej, men det här är ju tydligen så jävla fult gjort. Ja, Egypten har varnat och det har de inte brytt sig om.
Och så säger de att Mossad missar ingenting. Och det är alltså... De säger ju att Mossad... lyssna på den här tjejen. Hon har legat vid gränsen och stridit eller bevakat eller vad man säger. Now you're in a position to say more about this because you have manned that border. Yeah. The people of Israel have been, I don't know if sacrifice is too rough of a word, but we have been sold and sold out completely, and no help for hours and hours, and no military involvement, no police, no arms on the ground for hours and hours. This is something that is non-typical and unusual for Israel Defense Forces. Now, I've served in the military forces 25 years ago as I was in the intelligence forces based in the Gaza Strip, as I told you. And I know the security drills. When I served, there was no internet, so I would sit next to the phone in my shift of the fence of the security of the Gaza Strip, and whenever something would move alongside the fence, I would get a phone call from the human observers that are looking at the gate, telling us there is a chain of command that you have to notify when something like this happens, and then straight away forces come in to look at what is it and take it down. So what do you mean when something moves by the fence? How small is something? It can be a pig. It can be a cat moving alongside the fence or touching the fence or trying to cross the fence. An animal, they would identify it. They would see it. A cat gets scrutiny. Would trigger. Yeah, it could trigger the fence. Yeah, and an animal. 25 years later, with 25 years sensors, later, with internet and with the most sophisticated high-tech weaponry systems, and there are drones and there are helicopters and there are troopers on the ground, and there are many things that are supposed to be activated. There are various lines of defense and layers of defense that are supposed to be activated when something like that happens. Okay, so I just want to make this clear. I mean, it probably is, but you have a system that is sensitive to anything the size of a cat or bigger. That system, since you were manning it, has had 25 years to mature and become more sensitive, to become more discerning. And yet, how many places was that border breached? 15. 15 places if not simultaneously? more, yeah. 15, and that is completely ridiculous, because normally with one breach of the fence, the whole army is triggered and things start moving immediately. Things start moving immediately, and here there was nothing for hours. Så fick de 1 miljard av USA för den här nej, vad heter det? Ja, kupolen av skydd liksom. Ja, skyddskupolen. Så vart de pengarna tog vägen då, eftersom det inte har fungerat? De kanske gjorde hål i domen för de pengarna. Ja, kanske det. Och så säger de ju då säger de själva att det är vårat 9/11. Jaha, är det scary event eller vad säger jag? False flag? Det är där jag undrar om de försöker tala om det. Att det faktiskt är det. Det skulle inte förvåna mig. Nej. As I was scrolling on social media last night, something caught my attention, and it was the fact that media offices and media buildings were being targeted in Gaza. And you can clearly see October 7th, there's the date right there. Here's the video footage that came up about this entire media explosion. This looks, again, like a controlled demolition, which I talked about yesterday, if you want to go to my page and see that. But lucky for me, they left the media headline right here. So all I did to fact check this was put this headline into Google, okay? And here it is, how Israel bombed a Gaza media tower. Again, why are we targeting the media towers? That's the part that caught my attention to begin with. But then look over here at the date. The 15th of May of 2021. Why are we reusing footage from an old demolition and saying that it's from this war?
Now, maybe this up here could explain something like that, but this is the tower from this news article. So, seeing all the fireworks and controlled demolitions from yesterday, what do you guys think about all of this? Let me know down below. Ja, vem ska man tro på? Ja, inte tror jag på honom i varje fall. Nej, speaker Kevin McCarthy står det, men han är ju inte det längre. Han fick ju gå. Nej, det måste han ha fått göra före det där. Ja, men han har väl inte ändrat. Nej. Ja, han säger i alla fall: Israel is at war. Hamas has killed Americans, Italians, Israelis and more. They are raping women, kidnapping grandparents and beheading babies. Do not look away. The world must know the truth of what is happening. Wow. Wow, ja du, Kevin McCarthy, då kan du ju titta på det här också. När de försöker fly från Gaza efter att ha blivit tillsagda att de ska åka därifrån. Och sen blir konvojen med massa kvinnor och barn beskjutna helt enkelt. 70 döda och 200 skadade. Nej, det går inte att ta in. Nej. Ja, Biden, han stod ju där i sin lilla talarstol och talade om att han hade minsann sett de här inga avhuggna barnhuvudena och sånt där. Ja, det hade han sett. Men så visade det sig att han hade bara läst en liten nyhetsrapport. Ja, men du vet väl hur det där är? Ja. Han vet ju inte ens om att han är president, säger ju Trump. Nej. Och så visade det sig att det inte var sant heller. Nej. De har inga säkra källor på det. Ja, herregud. Jamie Lee Curtis. Hon la ut en bild och grät lite. Ja, hemskt var det. Det som kom på att det inte var israeliska barn utan Gaza-barn. Ja, de var ingen värda. De var ingen värda, så tog man bort det. Bort med den. De hade ju flyttat på en festival där också. Ja, bara 48 timmars förberedelse, eller vad man säger. Förvarning. Ja. Det var där de flög in, de här Hamaserna. De där de inte såg. De inte såg, ja. Ja, du. Ja, det är jättekonstigt. Varför flyttar de den till ett helt annat ställe som inte alls var lika säkert och såna här saker? Märkligt. Man kan undra. Man kan verkligen undra. Och Tali Gottlieb kan man väl också undra lite över. Ja. Knesset, var det någon regerings namn, liksom? Israels regering. Tycker att de ska använda nuclear weapon. Kärnvapen, ja. Det är på andra sidan jordklotet från de sätt så att det händer. Ja, det är precis bredvid. Och dessutom sägs det att de är Hamas, just de gömmer sig i tunnlarna. Hur ska de få ner kärnvapen där? Och hur ska det inte drabba någon annan? Hur ska det inte drabba dem själva, kan man fråga sig också. Tänkte inte på det. Ja. Men du vet, har vi krig, då krigar vi lite mer, för då blir det fred. Absolut. Det är ungefär som har du bränt vid pannkakan, så bränn lite till så blir den bra. Aj. Oj. Ja. Förlåt, det gör ju ont att skratta, jag vet ju det. För en månad sedan så gav Trump en förutsägelse om att de 6 biljonerna som Biden gav till Iran skulle användas för terrorattacker tvärs över Middle East. Och det är det som händer nu i Israel, säger de. Och sonen gjorde någon tweet där också. Ja, det gjorde han. Jag undrar varför inte Biden tar och bara stoppar det där. Fryser de där inga 6 biljonerna. Men det vill han tydligen inte. Nej, säkert inte. Sen finns det lite olika sätt, lite olika approach till ämnet. Ja. Ryssarna säger att på bägge sidor så kan vi tänka oss att sätta oss ner och direkt börja förhandla. Även Kina tycker så. USA tycker inte likadant. Nej, de ska skicka mycket vapen som de kan tänka sig. Dit också, de är bra på att skicka vapen. Ja. Man vet aldrig vart de hamnar, men det är en annan femma. Det är en helt annan femma. Ja, och tänk om det skulle verkligen bli så att Putin skulle förmedla fred. Alltså, nej, det går inte, för då skulle Expressen och Aftonbladet få lägga ner. Ja, då skulle det bli så mycket kognitiv dissonans i Sverige så det går inte att men jag önskar att det blev så. Jag önskar men verkligen det kan man få göra. Ja, och hon här då, Therese Larsson, Ultin, hon skulle verkligen få kognitiv dissonans. Ja, då skulle hon inte gnugga händerna. Nej, och säga att Putin gnuggar händerna åt våldet till Israel. Nej du, lilla Therese, det tror faktiskt inte jag. Ja, sen som det brukar i djupa staten och skitstövlarnas värld.
Man dömer olika beroende på vem man dömer. Ja, 2022 var det fruktansvärt om Ryssland stängde av vatten, elektricitet och värme under vintern. Jag vet inte ens om de har gjort det. Men jag tror inte de gjorde det. Jag tror inte de gjorde det, men de sa väl att de gjorde det. Eller, det hade varit ett jävla väsen om det i alla fall. Det. Här är det ett bra sätt att försvara sig. Ja, Israel, då är det ett bra sätt. Det är helt okej att göra så. De är inte som de ska, de här människorna. Nej. Fast jag tycker inte Erdogan. Han tycker inte alls att den är bra. Det kallas för en massaker enligt honom. Jag tror inte han har fel i det. Egyptians want to send in a humanitarian convoy to relieve suffering in Gaza. Gaza is about 140 square miles. The Israelis don't want that to happen. They want to squeeze the population in Gaza, but this may not be possible. The last thing that Israel wants to do is end up in a fighting war or a shooting war with the Egyptians, who have already said they plan to stay neutral. But they do want to provide some medical assistance and support and so forth to the population. And then you have Mr. Erdogan in Turkey, who is meeting with the Secretary General of the United Nations and is also going to meet with President Putin. And he's already talked about, on humanitarian grounds, the impossibility of cutting off electricity and water to Gaza. So the Israelis are in a difficult position. I'm sympathetic to them, as I'm sure everyone is. We want to see them succeed, but they've got to proceed carefully. In the meantime, we should have diplomats in the region working to ensure that this conflict does not spread. Yes. We need to identify everyone's interest and see what we can do to meet it. Instead of treating everyone as a potential enemy, we need to start looking at people as potential partners in containing this conflict. If we don't do that, if we do what Pompeo and Huckabee and others are saying, then we risk more than just a regional war. If there is an attack on Iran, if Turkey becomes involved, this will not stop. It will spread rapidly. We should expect the Russians, and obviously, though distant, the Chinese to back whatever the Russians, the Iranians, and the Turks do. This is a war we don't want to fight. So we need to find a way to prevent it. Det är lite ord och inga visor. Det är ju en ganska hemsk bild han målar upp där. Absolut. Och det är ju det vi måste komma ihåg också. De vill få oss, eller inte dig och mig kanske, och troligtvis inte ni som lyssnar på det här heller, men resten av världen att vakna upp och fatta att hallå, stopp och belägg, lägga om kurs. Det är ju det handlar om. Under tiden så skickar McDonalds lite mat till de israeliska soldaterna. Ja. Och så kommer de att få 50% rabatt på... Ja. Herrejävlar. Men de hade ingen lust att skicka någon mat till Palestina, men ja, de här egyptierna som vi pratade om alldeles nyss, de går över öknen med förnödenheter till Gazaremsan. Ja, det. Sen blir jag lite trött på Omni. Det går fan inte att lita på dem. Nej. Nu är det dags igen. Ja, alltså den här artikeln är faktiskt riktigt men det går ju att tro på. Den är ju neutral. Ja. De tar inte liksom ställning. De tycker bara att den kollektiva bestraffningen av Gazas helt oskyldiga och civila fortsätter. Det finns utan tvekan Hamas-terrorister i Gaza City. Men det finns oändligt mycket fler spädbarn, gravida mammor och väldigt många funktionshindrade. Det går inte att lita på dem. De skriver sanning ibland. Och sen har vi palestinska och israeliska kvinnor som går en marsch. Marschkatter. Nej, de marscherar för fred. Ja. Lite coolt, det är så det ska vara. Ja. Och det där är också som det ska vara. War is a choice, not by the people, but by the global elites who play games with our lives. War doesn't leave countries more free. If anything, we need to give up more rights and freedoms to accommodate it. War doesn't change people's ideologies, just makes them more extreme. War doesn't save nations, it enslaves them. The people don't benefit, but somehow the rich get richer. That's the nature of war. I've watched countless footage this weekend of Hamas and Israel, and I'm left with even more questions than answers. How have I seen more video and pictures of this war in one day than I have of the entire Ukraine-Russia war in over a year? Why does it look like all the guns held by the Hamas soldiers are American M4s?
similar to the ones left behind in Afghanistan, similar to the ones sent to Ukraine. What happened to Israel's Iron Dome, most advanced anti-missile defense system in the world? How was the region bombarded by missiles? Where were the intelligence agencies on this? Mossad, CIA. How is it possible that they are caught completely off guard? These guys are supposed to be the best of the best. As soon as the funding for Ukraine is cut off and the American people unanimously refuse to send more money to war, we are flooded with footage of another war. And the chance of war quickly rises from the ashes. We run and rush to pick a side. We see the heartbreaking videos and are overcome by anger. The reality? The same group of people are funding both sides of the conflict. Our tax dollars contribute to the death and chaos for all the innocent lives. And no one benefits from this mayhem except the leaders calling for more destruction. Real war is not the use of military, but of controlling people's minds, perceptions, narratives. We stand with Israel, free Palestine, while we pound our chests how quickly we forget the problems within our own borders. Ja, nu är det Israel som är på tapeten. Dit pengarna går och far ikring och har sig. Ja, det är intressant. Det var som du sa förut här. Det är liksom veckans huvudämne ihop med all annan sörja som kommer. Det har inte varit så mycket Ukraina nu inte, fast de tänker de tydligen inte ge så mycket mer pengar till heller. Nej, nu dras det in. Ukraine funding, we're coming near to the end of the rope. I mean, today we announced $200 million. And we'll keep that aid going as long as we can, but it's not going to be indefinite. So are we moving with a sense of alacrity? Absolutely. I couldn't give you a date certain on the calendar. Ja, det där amerikanerna, det är bara bråker och bråker. Vi kan inte hålla sams. Till skillnad från de svenska politikerna som alltid håller sams, aldrig bråkar. Aldrig någonsin. Ja. Ja du. Ja, för detta politiker, de bråkar de också. Ja. Bildt tycker att Trump är farligare än Putin och jag tror jag vet varför. Ja, kan det vara att han är farlig för honom? Ja, jag tror det. Så kan det kanske vara. Ja. Sen är det ifrån 2007 tror jag det stod på den här bilden. Irakkriget gjorde Bildt till mångmiljonär. Så det är klart det gäller ju att hålla i narrativet nu så att pengarna strömmar in och folket jublar. Men du, Bildt, han skulle ju vara med i Bamse. Ja, vi har ju Tarek Taylor. Och han är med Kalle Anka. Man blir ju riktigt glad, stolt och alldeles förundrad, säger han. Det var lite fint att få vara med, Kalle. Ja, men vad trevligt. I peddogänget, tänker jag. Ja. Men sen kom jag på att Tarek kavlar väl upp, va? Ja, och så jobbar han med näringsministeriet, höll jag på att kalla dem. Ja, han är väl i gänget då. Vart man besviken på en människa till. Sen så är det party på månen. Ja, från en serie hittar på till en annan. Ja. Hur ska de kunna bevisa det där? Nej, men de ska bara ha pengarna. Ja, sen bygger de en Lego-modell och skickar suddiga bilder på. Förmodligen. Ja, du. Sen så är det en ny kossa-variant på gång. Aj. De hittar den bakom brödrosten på ett labb. Ja. Det hade de glömt. Jajamän. Och den där coviden den gjorde att det vart stabsläge. Vet du var? Ja, jag vet ju faktiskt det. I Sundsvall. Ja. Det är så jävla ynkligt. Och det betyder ju i sin tur att vi hade ju helt rätt om Nobelpriset. Ja, det gjorde ju ingen nytta. Ingen jävla nytta alls. Nej. Så det var ju hittepå deras jävla mördarskott. Ja. Och de skulle inte haft någon Nobelprispengar för det heller. Nej. Och sen så räknar de upp de dumma jävlarna alla vaccinbiverkningar. Ja. Som om det vore sjukdomsbiverkningar. Ja. Tror de vi är helt tappade? Ja. Synd om kungen också. Alltid. Vi måste alltid ha med kungen. Ja, lite royalistiska är vi inte. Absolut. Det fick synd om, men han fick inte vara med och skjuta älg. De ville inte ha med honom. Tro vad det beror på.
Ja, jag vet inte riktigt. Det framgår inte. Nej, det är alltid det du säger. Det framgår inte. Nej. Men alltså får vi ta och bli vegan då. Fast då får han gå på begravning. Ja. Believe it or not, plants can scream. New research from Tel Aviv University has found that plants make noise when stressed. For the study, scientists focused on tomato and tobacco plants. They placed plants into 3 groups. These were drought-stressed plants, plants cut at the stem, and control plants. These were placed in an acoustic box for an hour. Each plant was recorded with 2 microphones placed 10 centimeters away. On average, drought-stressed tomato plants emitted roughly 35 ultrasonic sounds per hour, while tobacco plants produced 11 per hour. Cut tomato plants created roughly 25 sounds per hour, while tobacco plants generated 15. The study found that all control plants produced, on average, less than 1 sound per hour. The scientists explained in the study that these sounds could potentially be heard by other organisms up to several meters away. Ja, det är inte lätt att vara vegan. Nej. Växterna skriker när man tuggar på dem. Faktiskt synd om dem också. Ja, men då är det tur, tänker jag, att det är en matrix vi lever i. Ja. Så spelar det ingenting någon roll egentligen. Nej, är det så är det ju så. Ja, så måste det vara. Ja, så måste det vara. Kan vi slå oss i ansiktet med en hammare också? Gör ingenting det heller. Spelar ingen roll. Spelar ingen roll. När det är kvantfysik så är det mest bara mellanrum. Ja. Men det är ju jävligt ont i mellanrummen, kan jag säga. Det gör ju det. Men när jag läste det här, jag höll på att dö. För det jag tänkte, det var ju Per Andersson och han och stekpannan. Han fick åka till lasarettet för han drog sig med stekpannan i huvudet 2 gånger. En del lär sig inte om misstagen. Nej. Varför dyker den här upp? Inte en aning. Det är bara jättekonstigt. Ja, i alla fall är det så här. Att nu ska vi skrämmas igen. På vintern kan fästingen sätta sig i brallan på det. Så att du ska ju kolla av det ordentligt när du har varit ute. För du kan med din mänskliga kroppsvärme på vintern väcka fästingen till liv. Och då säger jag bara, är du så jävla dåligt klädd, då ska du köpa hem en flaska äppelcidervinäger. För då kommer du få blåskatarr och det behöver man att stävja då. Ja. Men du, vet du vad jag tror? Nej? Jag tror att det är spionfästningar. Ja, anställda av CIA. Ja, förmodligen. För kan de ha myggor, insektsdrönar, spioner, myggor, så kan de väl ha fästingar? Ja, varför inte? Ja du. Men nu ska det bli fler som ska bli domare, för de ska prata om det sexiga med att bli domare. Jaha, är det för att de har snygga sekreterare då? Eller vad kan det vara? Nej, jag vet inte, det är bandy. Okej. The real conspiracy. De riktiga konspirationsteoretikerna, de tror att regeringarna bryr sig om dem. Att media skulle aldrig missleda dem, skulle aldrig ljuga till dem. Och att vad säger man? Medicinindustrin vill de bara väl och få deras sjukdomar botade. Okej. Men du vet, det här är lugnt, för att nu kommer det ett vaccin. Jaha? Ja, mot konspirationer. Konspirationsteorier. Jag frågar mig inte hur det fungerar, för det har jag inte en aning om. Men det säger de i varje fall. Ja. Giljotin kanske? Det kan vara så. Är du expert? Ja, det är jag. För jag försöker ibland. Ja, men då så. Då är du expert. Ja du. Rikspolischefen är expert. Ja, han är verkligen expert. Vi har förhindrat ett 80-tal försök till mord bara i år. Hur fan vet han det? Och 30 den senaste. Ja, hur vet han det? Hur mäter man sånt? Ja, inte en aning. Så han måste vara expert. Han är expert. Attacken mot Israel kan försvåra Sveriges NATO-inträde. Alltså, det är upp och ner. Varannan dag. Annan dag går det bra och varannan dag går det dåligt. Ja, fast man kan muta. Ja, kan pressa turkarna lite. Ja, cash is king. Men då, det betyder ju att de gör det med... De hotar lite. Ja, men de har ju cash. Ja. De har ju liksom kontanter och betalar dem. Var får de dem ifrån? Det vet jag inte. De gör egna. Ja, nu har Turkiets försvarsminister lovat att Sverige ska få bli med i alla fall. Ja, det kanske de har gjort. Men frågan är när.
Ja, det var ju ingen som sa förstås. Nej. Ja, den gode trudelutten. Vi måste ha lite trudelutt varje vecka. Han har haft fin besök av Marcus Wallenberg. Ja, det... Ja. Då kan man undra. Ja, det kan man undra varför det. Ja. Han sitter så där fint. Det gör han där också. Sitter så där fint. Ja. Han sitter så fint, så fint. Ja, så fick han sig tydligen en liten lektion också. Ja, han behövde ha det. En ekonomilektion av sin... Han är ju liksom också som där som kanske kommer att bli president eller vad det är där ute. Ja, premiärministrar är man nog i Kanada kanske. Ja. Mr. Speaker, you can understand we won't be taking any economics lessons from that guy. Mr. Speaker, that Prime Minister should be taking economics lessons from everyone. Everyone. This is a guy who said budgets balance themselves right before he doubled the debt. This is a guy who said he doesn't think about monetary policy right before he led interest rates to rise faster than at any time in Canadian history. This is a guy who, up until I told him, didn't even know how much he was borrowing out of the Canadian economy. This is a guy who's doubled the rent, doubled mortgage payments, and doubled the needed down payment. Mr. Speaker, it's about time he took some lessons. Why doesn't he go to the library and do a little bit of studying? Ja, Norge, de var ju ockuperade av Tyskland eller av nazisterna. Nazisterna? Ja, under kriget. Och nu har de 80-årsjubileum för att bli befriade. Och då skulle de ha bjudit in Ryssland. För de var ju med och befriade, ja. Men de bjuder in Ukraina istället. De tar dit nazisterna istället? Ja. Jaha. Det är så sjukt så det inte är Hur sant. tänkte de nu? Ja. Och jag menar, när de eller inte borgmästarrådet sitter ju stadsfullmäktige eller något. Ja. De står och sjunger och hyllar Bandera som är liksom deras landsfader som var nazist ut i fingerspetsarna. Ja, men det är klart vi tar dit dem. Du vet, det kommer att bli så mycket kognitiv dissonans. Folk kommer att vara så arga när de börjar förstå. Det är så dumt så det är inte sant alltså. Nej, det är nästan betalbart. Ja. Men det måste väl spelas ut till Svensson vaknar. Nej, men norska Svensson. Ja, det är sant. Vad heter de? Svensson? Jag vet inte. Han må vara en Svensson då. Ja. Nej, nu ska vi få lyssna på en kille som han heter Daryl Anka. Han är kanske mer känd som Bashar. Han kanaliserar Bashar. Och där får ni tycka och tänka och tro precis vad ni vill om. Det han har att säga i den här lilla filmsnutten, han är hos en tjej som heter Danica någonting. Danica Patrick. Det han har att säga, det spelar ingen roll om man tror på att han kanaliserar eller inte. Men det är ganska enkelt och ganska fint. Vi får ta fram kortleken och börja och blanda lite under tiden. Yep. Okay, he has distilled for us, this is the crux of his information, he has distilled for us the idea of a type of description of how we already create our physical reality experience. But we're doing it unconsciously. So he's saying, look, this is how you're doing it. Here's the instruction manual, laying it out for us. And he's saying, if you do this more consciously, then your physical reality can work to your advantage instead of being such a random thing, such a hit and miss thing where you don't know what you're doing and you don't know why things happen the way they happen. So there are basically 5 principles to the instruction manual. Number 1 is, and I can break this down a little bit later, but I'll just give you the whole run. Number 1 is you act on your highest passion, your highest excitement to the best you can. Take it as far as you can, number 2, until you can take it no further. Then you look for the next thing that contains more excitement, more passion than anything else, and you act on that next. Number 3, and here's the kicker that's really a challenge for a lot of people, you have to act on your passion with absolutely zero insistence, zero assumption as to what the outcome is going to be. Because the truth is, you have no idea what the best outcome is, even though your ego may think you do. Number 4, you remain in a positive state no matter what happens, no matter what manifests, because it's there for a reason. And if you stay in that positive state, you will get a benefit from it. Number 5, you examine your belief systems with honesty and you let go of the fear-based ones and the negative ones. That's it. That's the entire formula. He's saying that's the instruction manual. And he explains and breaks down why each of those steps works. But the idea he's saying is, look,
if you receive an instruction manual to operate a piece of machinery, you don't add instructions to the manual. You don't subtract instructions from the manual. That's the instruction manual. And if you just follow the steps, the machine will work as advertised to your advantage. Because I think it's on tape, in 1998, for example, in 1998 at an event, he said that there would be a terrorist attack in New York before the end of 2001. And it was unlikely to change. And here we go. He said in 2016 regarding the election, he said everything's going to change from that point forward. And here we go. The latest prediction he's made, and again, just based on what he sensed at the time. And he's not telling us why this will happen. He's saying that by the end of 26 and the beginning of 27, there is going to be something that will happen that will let us know we are not alone in the universe. Ja, jag undrar över det här. Åkesson, han ville kunna låsa in utan misstanke på obestämd tid, säger han. Är det någonting så... Är det du och jag som ska kunna låsas in då utan att komma i förhör? Ja, det är det jag funderar på. Om det är oss så kallat vanliga människor som inte anser sig vara kriminella. Eller är det sådana som Wallenberg han menar att när han är ute och cyklar där med sin cykelklämma på byxbenet, att de ska kunna ta in honom utan att behöva, men det är ju, du tittar på mig nu. Ja, men det är ju faktiskt den andra änden, för det är ju den högst kriminella du kan hitta i den här stan. Eller i det här landet. Eller i den här världen. Så, men vi vanliga, som faktiskt inte finns med i brottsregistret, som faktiskt inte har lurat någon på massa saker. Och inte mördat någon heller. Inte heller det. Nej, inte direkt. Nej. Inte så ofta. Inte så ofta, det är myggen har mest. Men de var ju spioner. Nu ska jag vara med i kameran och försöka titta lite så vi får med. Page i svärd. Page i stav. Jag flyttar kameran lite så. Väldigt så mycket page det var där. Ja. 3 i stav. Ännu mer stavar. Kung i stav. Riddare svärd. 10 bägare. Och 7 stav. Ja. Vad ska vi tro? Vad ska vi tro? Låsa in utan misstanke på obestämd tid. Det är nog mycket skitsnack. Ja, mycket skitsnack. Det är mycket ord. Ja, det är mest bara luft i den meningen. Och det är väl en tanke att nu ska folk faktiskt börja tänka sig för och göra någonting. Reagera, ja. För det här är ju ett kort som agerar. Det här är ju ord och tanke. Men det där är ju aktivt. Tar tag i saker och ting. Och man kan säga, det har ju lagts en grund för att vi ska reagera. Och nu är det väl dags att stega ut och reagera på riktigt. Eller agera på riktigt. Ja, och det är väl det man vill försöka tvinga fram kanske. För min känsla är med det här kortet som påverkar lite grann att det här är ett skådespel. Det här är en fasad. Det här är hittepå för att vi ska göra någonting, för att komma någon vart, för att gå vidare. Ja, det är ju också 10, alltså det är ju slutpositioner. Ja, tack. Och riddare i svärd då. Ja, den är ju... Ja, det är ju en nära framtid. Att vi ska liksom börja prata på riktigt. Vi ska börja ställa krav. Vi ska börja ifrågasätta. Inte bara sitta tysta och knyta näven bestämt men hårt i fickan. Ja, och strid. Eller stå stadigt. Ja, stå på våran grund och se till och inte låta dem göra vad de vill med oss. Ja. Kolla. Ja. Jaha, titta. Det kan leda till en nystart. Ja. Där kom det en liten överraskning också. Tittade upp. Och det här är ju det här är ju någonting att ta på. Det är ju ett jordtecken. Det är liksom material. Det är ju pengar eller saker eller så. Och det får vi till och se till att det blir bättre här, så blir det.
Då blir det en bra nystart. Och det säger ju parsen också. Han kom ju med gåvor. Ja. Så här på sluttampen. Ja. Och det behöver vi. Vi behöver bra gåvor. Billig el till exempel behöver vi. Ja, du sitter där och frågar. Gör som du vill. Vill du, eller ja, det är klart. Vi kör ett par till. Okej. Det finns lite hemligheter också som ska kanske komma fram. Och 4 i bägare. Vi ska inte stirra för mycket på det där. Nej, precis. Nej, precis. Vi ska inte bry oss så mycket om det där. För det kommer bra saker från sidan. Och de är viktigare. Ja. Och det kommer att vara mycket vi inte fattar än. Så är det nog. Men Jimmy, vi tror inte på det. Nej. Ja, hoppas ni haft en god stund med oss. Vi har haft väldigt trevligt i dubbelsängen i alla fall. Trevlig lördag. Trevligt. Kram.